Stefan Romare, MMA-nöjt här i Rom, Italien. Bredvid mig står Daniel Gurbic från Redline, som tyvärr igår åkte ut mot en Bahrain-fighter. Kan du berätta lite hur matchen såg ut? Jo, matchen började ganska bra. Han gick på takedown ganska snabbt. Men jag lyckades brotta bort de takedownsen. Han sköt på några stycken, 3-4 stycken takedowns, som jag lyckades komma undan ifrån, och sen körde jag igång mitt stående game. Så hittills allting har gått bra. Jag träffade han med någon vänster, höger. Några höger fick jag in. Och han gick på fler takedowns och jag försvarade dem också. Så var ronden slut. Så började nästa rond. Och direkt som ronden började gick han på ännu en takedown. Denna gången fick han ner mig dock, och jag var inte lika snabb på att reagera. Så det mesta av ronden var att han ridade mig och höll mig nere och boxade. Jag försökte ta mig ur från triangeln, body-triangeln då. Och till slut så håller jag på att komma upp. Och då precis när jag skulle komma upp och bryta från clinchen kommer en spark rakt i huvudet på mig som jag inte såg komma. Och då var det slut på maskinen. Sen fick du spendera ungefär 24 timmar på sjukhus. Jag hörde någonting om att du hade brutit ögat. Jag vet inte riktigt vad det innebar. Men vad sa läkarna när du var där och hur mår du nu? Jag hade lite svårt att kommunicera med läkarna där borta. De är inte så bra på engelska. Men så som jag har förstått det hittills så har jag fått en fraktur här under ögat. Jag vet inte riktigt vad det heter när jag kommer tillbaka till Sverige. Ska jag kolla upp det ännu mer. Men jag mår bra. Ingen huvudvärk idag. Och ja. Tillbaka till campingen och vilar lite bara. Så det är ju din första stora turnering i MMA. Vad har du lärt dig? Vad tar du med dig för lärdomar från den här turneringen? Jag är besviken. Jag är besviken på matchen. Jag kände att jag var den bättre fighter. Jag skulle bara justerat min gameplan lite. Haft lite mer IQ där inne. Men det är sånt som händer. Och han var bra motståndare. Så det är ingenting som jag tar ifrån honom. Till nästa gång kommer jag komma tillbaka smartare. Okbenet tror jag det heter, det benet här. Det tar väl kanske en stund att läka. Hur lång tid tror du att du kommer vila innan det blir dags att tävla igen? Och finns det någon tävling som du siktar på lite preliminärt? Jag vet inte om jag ska tävla nu i VM. Det är ungefär 4 månader kvar tills dess. Vi får se det med ögat, eller om jag ska gå och köra proffs direkt. Så det gäller att hålla utkik och se vad det blir för beslut. Så jag vet ingenting just nu. Jag hade ju egentligen räknat med att vinna den här tävlingen. Så vi får se hur det blir. Yes, vi håller koll på det och vi ser fram emot att se dig i bur igen. Tack för show. Du tycker du presterade skitbra. Lycka till i framtiden. Tack för intervjun.